Hej, jag heter Johan Falk. Jag är matelärare på Rudbeckis Hollentuna. Det här är en kort video som visar hur du loggar in och lägger till en coach på Khan Academy. En sajt som är bra för att lära sig matte och lite annat. Du går till, nummer ett, gå till khanacademy.org. Det är webbplatsen för Khan Academy. Sen klickar du på logg in för att logga in. Om du har ett Google-konto eller Facebook-konto så klicka på någon av de här två för att använda det kontot för att logga in, så slipper du skapa nytt användarnamn och lösenord. Annars kan du klicka här nere för att skapa ett konto på Khan Academy. Jag kommer använda mitt Google-konto för att logga in. Jag har min läraradress här och sen så har jag ett lösenord som jag ska skriva in också. Och jag får en liten speciell procedur, för den här inloggningen sker genom Sollentunas webb och inte genom Gmail, så jag får klicka på fortsätt här. Du får förmodligen inte en sån här grej. Se sådär. Klart. Ja, okej, då får jag en fråga. Vill du tillåta att Khan Academy läser lite information? Då säger jag tillåt. Så vet Khan Academy vad jag heter och sånt där. Så, det var steg ett, logga in. Steg två är att lägga till din lärare som coach på Khan Academy. Typ jätteviktigt för att läraren ska veta vad du håller på med här. Då går du upp hit till din profil. Klicka på den. Och här nere till vänster så står det coaches. Den ska du klicka på. Och här sen har du förhoppningsvis fått ett ID från din lärare som du kan lägga till. Om det är jag som är din lärare så kan du lägga till det här. Johan09092@gmail.com. Men det kanske är någonting helt annat som din lärare har. Och det är det. Sen är du inloggad och din lärare är tillagd som coach. I nästa video så ska jag visa lite grann hur det funkar att jobba med uppgifter på Khan Academy. Men jag tänkte hålla den här kort. Vi ses. Hej då!